något mindre ställe liksom, men jag vet inte, och jag fick det bekräftat när jag kom dit också, för när jag kom dit så kände jag direkt att jag kände mig verkligen hemma här på ett helt annat sätt. Så man behöver inte förklara på något sätt vem man är och varför man är vem man är. Så att, ja, det blev precis som att börja på nytt. Jag hade haft en väldigt tuff period innan, och det blev precis som att det blev ett nya liv. Mm. Vad är det med New York som gör att man kan vara så som du beskrev? Vad är det som händer när man är där? Jag vet inte om det beror på att jag själv är en blandning av två kulturer liksom, eller att, och att jag också har växt upp mycket bland olika kulturer och människor och så. Men jag trivs bäst där det är blandat liksom, och jag ser inte att det är det i Sverige, men på något sätt så känner jag att dels musiken och sen av hela livet atmosfär. Kanske lite mer öppet. Ja, det känns som att det är mer accepterat liksom, inte lika dömande. Man måste inte vara lagom där liksom. Men vad passade du på att göra när du var där då? Den första gången jag var där så var det mest att jaga skivkontrakt och jaga liksom gigs och sådär. Och det var jättetufft faktiskt. Det var ju inte så här att jag åkte dit och bara, åh, livet är underbart. Utan det var ju liksom... Jag vet att du gjorde en så att säga Eddie Murphy, att du missförstod Fatal and Queens. Jag älskar den filmen förresten. Och den såg jag efter. Men jo. Nej, men jag tänkte ju att Queens var ett fint ställe, som var drottningskvins. Det var kungsträdgården, det är ju så kungsträdgården. Ja, ungefär. Men sen när jag satte mig i taxin och taxichauffören sa liksom, du vet vart du är på väg, liksom, det här området är Queens. För det finns bra områden i Queens också, det gör det, men just där jag bodde då, det var inte så himla populärt. Så du hade förväntat dig så här röd heltäckningsmatta i entrén och kristallkrona i handen? Nej, men alltså normalt område liksom, att det skulle kunna ha varit en del av Stockholm, typ Bagarmossen liksom. Represent, by the way. Är det härifrån? Ja. Okej. Okay. Ja,